Hallå där och välkomna till MIF TV. I intervjusoffan idag har vi våra två ytterbackar, Amer Eriksson i Bragic och Mohanad Yashe. Välkomna grabbar. Tack så mycket. Tack så mycket. Om vi börjar med dig då, Amer. Ålder? 24 år. Tröjnummer du har valt? Jag har 3. Och du är högerback, har jag förstått? Jajamän. Och du kom hit till Mjällby förra säsongen? Förra säsongen från Husqvarna. Men du har som moderklubb... Vriksta IF. Se där, ja. Ja. Yes. Varför valde du att flytta hit till Mjällby lite kort? Nej, jag kände att jag behövde en ny utmaning inför förra året. Och jag hade varit i Husqvarna och i Jönköping som stad och ganska länge och kände att jag ville därifrån. Och Mjällby visade bra intresse och jag fick ett bra intryck av klubben. Så det var ganska enkelt val. Ja, ja. Yes. Yashe? Ja. Ålder? 22, fyller jag i april. Se där, ja. Du har valt tröja nummer... 5. Och du är vänsterback? Yes. Yes. Du kom hit nu då i år ifrån... Brommaparkarna. Du är stockholmare från början, eller? Nej, från Linköping. Linköping? Se där, ja. Och varför valde du att flytta hit till Mjällby? Nej, samma sak med som Amer. Det behövde en ny utmaning. Och när jag snackade med Milos så gav han ett fint intryck av hur Mjällby är. Så. Yes. Ja, men det kan vi komma in på lite grann senare. Nu har vi valt att samla in lite frågor ifrån support och liknande, lite sån här snabbfrågor, det är ju alltid populärt. Så om vi börjar med Amer här då. Ja. Sushi eller pizza? Jag måste ta pizza där. Cola eller Fanta? Cola. Hemmakväll, utekväll? Jag tar nog hemmakväll. Aha. Ja. Filmnörd eller? Nej, inte filmnörd, men serier kan man titta på. Sen även, det är mycket fotboll som går på TV, så ja, jag föredrar nog det ändå. Ja, ja. Yes. Heinz ketchup eller Felix ketchup? Den är svår. Ja, den är svår faktiskt. Men jag tar nog Felix ketchup där faktiskt. iPhone eller Android? Jag har iPhone, haft det hela tiden. Så. Ja, jag har Android. Så, ja, det kan vi bråka om en annan gång. Stockholmare eller göteborgare? Ja, du. Jag får väl ta stockholmare då. Naturgräs eller konstgräs? Naturgräs, alla dagar. Det är det? Jajamän. Är det du back, är det för glidtacklingarna då eller? Nej, alltså jag känner bara att fotboll ska spelas på vanligt gräs. Ja. Så nej, en bra plan på Strandvallen på sommaren, det finns ingen som slår det. Nej. Spansk, italiensk eller engelsk fotboll? Som att jag håller på Milan så måste jag säga italiensk fotboll. Så det får bli det. Yes. Och så den stora delaren då, Zlatan eller Chippen? Ja, här får man kanske passa sig lite, men jag måste säga Zlatan då. Jag måste det. Ja, okej. Ja, okay. Yashe, samma där då. Sushi eller pizza? Pizza. Cola eller Fanta? Fanta. Hemmakväll, utekväll? Hemmakväll. Där, ja. Är du också serienörd eller är det min film? Ja. Felix eller Heinz? Heinz. iPhone eller Android? iPhone. Alltid haft? Ja. Inte byta? Nej, jag testade Android någon gång, men inte för mig. Nej. Stockholmare eller göteborgare? Göteborgare. Gillar jag. Italienskt, engelsk, spansk? Spansk. Naturgräs eller konstgräs? Naturgräs. Zlatan eller chip? Zlatan. Hej! Alla utifrån kommer säga Zlatan sen. Ja, vi får väl se. Vi har ju några Mjällby-spelare som kommer här sen. Vi får se vad de säger här då. Ja, men då vet vi i alla fall lite grann om det. Nu hade vi tänkt att ni skulle få dra en lapp där varsin. Okej. Okay. Ska jag börja då? Vi börjar med Amer där. Så står det en fråga på det så får jag den så läser vi upp okay. Det. Så. Det kan vara både djupt och det kan vara väldigt, väldigt okay. Löst. Daniel. Vilket program skulle du vilja vara med i? Robinson, Så ska det låta eller På spåret? Jag har ju egentligen inte sett något så jätte... Jag har inte följt något sånt program, men jag tror jag skulle valt Robinson. Aha. Känns som att det är något utav de tre som skulle vara för mig. Det är liksom ute i naturen och kämpa för att vinna. Så, nej, fint väder också, så jag tror Robinson har det valt. Ja. Är det typ det här med laggrejen som kanske tilltalar dig med? Ja, det kan då, också eller? Hjälpa till att man har det som bakgrund och att ha varit med i lag och sådär. Men jag tror jag har valt Robinson. Ja.
Men det är ju ändå en hel del individ. Ja, men det är ett äventyr också. Så istället för liksom att åka in i en studio får man vara ute i paradiset och köra tävlingar och sådär. Så jag tror det är nog roligare. Du är lite utemänniska så. Ja, hellre än att kanske sen sjunga i Så ska det låta. Det är inte min stora grej kanske. Sen vad var det tredje alternativet? Jag var ju På spåret. Ja, nej, det är inget för mig att sitta i en tåghytt och så är Robinson ganska enkelt var det, utav de tre. Ja, men du är naturmänniska till vardags också, eller? Ah, naturmänniska vet jag inte om jag är. Men det är alltid skönt att vara ute och sådär, när det är bra väder. Så. Sen är jag inte ute överdrivet mycket kanske, men nej. Nej, jag vet inte. Det är bara, det får bli Robinson helt enkelt. Gershon, du skulle få samma fråga. Alltså, jag vet inte vad Robinson är. Vet du inte vad det är för program? Alltså, jag har ju sett reklam och sånt, men ja, jag har aldrig sett program. Jag vet inte vad På spåret är typ. Vet du inte vad det heller är? Det är som Efterlyst typ. Nej, Efterlyst. Du sitter i en tåghytt och så ska du ta reda på vart ni är på väg någonstans. Och så får du dra en sån. När du har nödbromsen kommer det sådana allmänbildningsfrågor efter oss. Nödbromsen har du ju när du vet liksom, vi är på väg till Linköping. Och vilket var det tredje? Så ska det låta. Ja. Alltså, vet du fan Robinson i så fall också. Alltså. Men det kan jag nog tänka. Men vad är Robinson känns som alltså? Är det ute i naturen och så? Ett gäng människor skickas ut på en flotte till någon nästan öde ö mitt ute i Söderhavet. Och så ska de överleva mer eller mindre utan mat och utan vatten. Och så ska de göra tävlingar och sånt där. På spåret, ta På spåret. Det är lite grann som Mjällby faktiskt. Du skickas ut mitt ute på landet. Ja. Det är som ett gäng som ska försöka åstadkomma någonting ihop och så ska ni inte bli ovänner. Det är ungefär det handlar om. Och så finns det alltid någon som blir ledare i gruppen och någon som alla liksom trackar på och har sig. Så att, ja, nej, men det... Du hade passat där. Ja, jag tror Robinson hade passat där. Vi får väl se här hur det kan bli så att säga. Ja, ta en fråga får vi se. Ja, det var lite mer. Hur nära är du att leva ut de fotbollsdrömmar du hade som barn? Nu är du för sig förhållandevis ung fortfarande, men du måste ju ha. Vad vill du egentligen? Så säg med fotbollen. Alltså, hur långt vill du? Alltså, när jag var yngre så var det ju spela för Real Madrid, och där är jag inte särskilt nära, så jag är inte så nära. Nej, varför just Real Madrid? Nej, jag vet inte. Det var typ. Jag började kolla på dem när jag var ganska ung och ja, fastnade bara. Det fanns stora spelare där, typ som Zidane, Ronaldo och Raul och där. Så jag fastnade bara för dem. Och eftersom du då är vänsterback så är ju knytningen till Roberto Carlos ganska tydlig. Har han liksom varit med från början då? Eller? Nej. Var det han som fick dig att bli vänsterback om vi ställer så då? Nej, alltså jag var inte vänsterback förrän typ 16-17 års åldern. Ja. Så nej, det var nog distriktslagstränarna som tryckte ner mig där. Ja. Det var inte tillräckligt bra för att vara inne i mitt fältare. Jaha, ja, men alla brukar vilja vara inne i mitt fältare faktiskt. Jo, men så var det när jag höll på. Jag var ju själv målvakt så jag ville inte fundera på den biten. Men vi hade alltid 8-9 man som ville vara just inne i mitt fältare. Och så skulle de gå framåt och så skulle de vara Zidane och de skulle vara Totti och de skulle vara allting. Ja, det var tuff konkurrens så jag fick gå ner. Yes. Men du spelar vänsterback i D6-laget då? Ja. Ja. Blev så. Yes. Ja, det ser man. Ja, men om du skulle få samma fråga. Ja, men det är som han säger att i ung ålder så vill man ju nå liksom ut i Europa. Det är ju inte för sent så, men alltså till de väldigt största klubbarna kanske. Ja. Nu kortsiktigt mål, det är ju bara liksom spela så mycket som möjligt i Mjällby i Superettan. Ja. Och sen långsiktigt är ju liksom fortfarande att komma till Sveriges högsta liga, Allsvenskan och kanske eventuellt ut i Europa. Ja. Den drömmen kommer nog aldrig dö. Men sen får man se vad det tar vägen. Men just nu är ju fokus på att spela så mycket som möjligt i Superettan i alla fall. Ja, och då faller det sig ganska naturligt att vi kommer till Allsvenskan då, som du säger. Mm. Nu tog vi steget upp till Superettan. Hur lång tid tror ni det tar innan vi är i Allsvenskan, om vi överhuvudtaget kommer dit? Ni har ju sett, ni känner ju truppen. Det är svårt att säga. Alltså det är många lag i Superettan som är väldigt jämna. Så det känns som att alla lag egentligen kan slå alla.
så det är jättesvårt att säga. Alltså har man en väldigt bra säsong och stabil defensiv så kan man komma väldigt långt på det. Ja. Och sen så är det ju vissa lag kanske som satsar mer, som har varit i Superettan längre än till exempel vad vi i Västerås nu är då, som kanske vill etablera oss först. Men alltså inget är omöjligt, så det gäller bara att ta en match i taget, så tror jag alltså alla lag egentligen kan ligga 1-2-3 där uppe. Mm. Jerzy, du har ju spelat i Allsvenskan. Mm. Vad är den stora skillnaden på Allsvenskan kontra Superettan? Alltså jag vet inte, kanske kvalitet. Ja, hur tänker du då? Kvalitet. Nej, det är väl bättre spelare i Allsvenskan. Ja. Så ja, det är väl kvaliteten som skiljer sig. Ja. Och, ja, tempot är väl också. Men. Ja. Nu är ni ytterbackar, bägge två. Om man då tänker på de spelare ni möter så att säga, i Allsvenskan kontra Superettan kontra kanske Division 1 där då. Vi har ju olika yttermittfältare här i Mjällby. Vi har två olika typer. Vi har ju Boba på ena sidan som gärna dribblar alla Ronaldo. Sen har vi Johan Nilsson som är mer utmanar man mot man. Vilket tycker ni är svårast att möta? Amen. Det är som du säger, det är många. Alltså man får läsa av egentligen vilken yttermittfältare man har. Vissa, alltså man får läsa av vilken favoritfot de har, om de viker in eller om de utmanar på kanten och sådär. Men det är svårt att säga vilken man helst vill ha. Det är alltid jobbigt att ha en som Boba som är liksom sjukt snabb. Så man vet liksom att man får ta någon meter extra för att liksom försöka hinna med. Men alltså jag tänker inte på det så under matchen. Man ser lite, alltså efter 10 minuter i matchen så ser man vad man har för motståndare. Mm. Så då hinner man läsa av lite vad man ska trycka på och utnyttja på den spelaren. Mm. Så nej, jag vet inte. Det är svårt att säga. Jag har inget riktigt bra svar på vad man vill möta. Men man undviker väl helst en väldigt snabb ytter, skulle jag vilja säga. Ja, okej. Okay. Ja. Jag kör. Ja, typ samma. Det är alltså, det finns inget man föredrar, som jag tycker det är jobbigt att möta en som är smart och springer mycket. Mm. Det brukar bli jobbigt. Mm. Det är lättare att ha en som ställer sig ute vid linjen och väntar på bollen och sen utmanar jag. Ja, exakt. Ja, men så kan det vara. Ja, nej, för jag tänkte att ni är ju ganska offensivt laggade bägge två. Går gärna framåt. Och då, klart, då kanske det underlättar att inte ha någon som ställer sig ute vid långlinjen på mittlinjen och väntar på boll. Mm. Men nej, men så är det ju. som att båda är offensiva så får man ju väga upp lite vilken kant vi anfaller på. Så om till exempel bollen är på vänsterkanten så får jag ju ta det lite lugnt ifall vi skulle tappa bollen där. Så vi ändå har tre man i backlinjen. Ja. Och sen är det samma sak om jag har bollen längre upp så kommer ju Mohanad in istället. Så vi väger upp det rätt bra ändå. Så även om man tappar bollen och det står någon på kanten där så har vi ändå ganska många i försvarslinjen ändå. Så, yes. Så det är nog ingen fara. Nej. Om vi då skissar lite på när vi summerar säsongen 2019. Hur många mål har du gjort, Amir? Ja, alltså jag är ju väldigt dålig på att göra mål. Alltså, du hade många assist förra året. Ja, men det håller inte. Alltså, förra året 0 mål och sen åren innan i Huskvarna så gjorde jag 2 mål, men det var från straffpunkten. Så jag gjorde ju inget mål där heller. Men nej, jag hoppas jag gör ett mål måste jag göra. Ja. Så jag får säga 1 då. Ja. Jerzy? Det är svårt med det där med mål och så. Nej, men jag vet inte, kanske. Jag vet, alltså bara vi vinner. Alltså jag bryr mig inte så mycket om. Ja, vi får köra en individuell tävling. Det är bra i ett kryss två. Det är bra i ett kryss två. Ja, helgarderat. Yes. Nej, men avslutningsvis då. Tabellplacering för Mjällby nu. Superettan är klar. Hur många lag är det i Superettan? 16. 16. Ja, titta inte så långt ner. Nej, jag bara tänker. 7. Jag ser. Ja, jag säger också 7-8 där. Ja, men vi kör på det. Tack grabbar. Tack själv. Tack själv.